hade varit bästa vänner sedan vi var 7 år. Jag, Anna och Petra. Då, när vi fyllde 20, förändrades allt. Får det inte mysigt om du och jag skaffa en bebis? Därför undrar jag om du vill leva resten av ditt liv med mig. Såg du han som brukar jobba på macken? Ja, jag ser du har höjt kraven. Fingertid. Står? Ja, ditt mantra. Det står här att ett glas vin, det är 6 points. Ja, det stämmer. Ett stort glas. En timmes promenad, det är 2 points. Så då menar du att jag måste kuta omkring en hel jävla dag för att få en utekväll? Mm. Kan du inte bara göra som jag säger?